Nu ska vi alltså prata om det som vi satte rubriken media, medier och internet. Och jag tycker ju personligen är jag djupt fascinerad av allt som har med detta att göra. Vad som händer med medier, hur vi definierar medier, hur förvandlingen går till och hur vi kommer se, hur vi kommer ta till oss information. Allt det där som vi tänker mycket på och som vi också är beroende på många sätt av. Och med oss för detta så har jag en fantastisk panel. Ni får gärna smyga upp här bakom mig nu och ta plats, panelen. För i panelen har vi valt ut några då som har god erfarenhet och är verkligen insatt i denna nya värld. Vi har Joel Adolfsson som kommer först här, som är en del av humorgruppen I Just Want To Be Cool, som är Sveriges största YouTube, svensktalande YouTube-kanal. Hur många prenumeranter har ni? 670 000 ungefär. 670 000 är det precis. Yes, på första kanalen. Första kanalen, ja, precis. 673 000, jag har till och med skrivit upp till de här. Ingen annan är ju större än er i Sverige just nu. Du har också varit inne en sväng på SVT, eller hur? Ja, vi har gjort några webbserier på SVT. Och vi har ju med oss SVT med, Maria Grop, divisionschef för allt på SVT som inte är nyheter. Kommer vi överens om att vi skulle säga så? Och inte sporten, heller. Inte sport och inte nyheter. Allt annat på, är under dina vingar så att säga. Inklusive då givetvis Play och alla digitala delar. Mm. Och så har vi Ulrika, också Ulrika Fakt, med forskarperspektivet från Nordicom. Och Nordicom mäter ju i, jag tror att det är 40 år, va? Ja, från början var det faktiskt Sveriges Radio, men vi har ju gjort den i 20 år, mediebarometern. Okej, 20 år har ni mätt i alla fall hur svensken använder medier, och ni har tittat mycket på tid, eller hur? Och därför har vi en fantastisk långsiktig blick i svenskens beteendeförflyttningar. Och sen så har vi ju också Anna Zettman här, som ju är en av Sveriges mest mediemeriterade. Som tidigare vd för Aftonbladet så ledde hon tidningen, stort säger du ja, precis, ledde hon tidningen i förvandlingen till ett digitalt mediehus. Vilket gör att Aftonbladet är en unik position, får man ju säga, digitalt. Och idag så jobbar du inte med Aftonbladet alls, det var ju ett tag sedan nu, va? Ja, du kan prata Ja, det var det. Jag slutade våren 2012. Och så nu är du, hjälper du startups orientera sig i en digital affärsvärld genom The Springfield Project, eller hur? Precis. Mm. Det är med mera. Av en allt i allo. Du är en allt i allo, som vi säger. Vi har också med oss Pamela som Davidsson, som ju är statistikchef på Internetstiftelsen. Och vi gör som vi har gjort första rummet här, alltså att du ger oss lite feedback, ger oss lite diskussionsunderlag kring detta med medier och internet. Varsågod. Tack så mycket. Nu ska jag hålla en mikrofon och få se om jag kommer ihåg att hålla den vid munnen också. Har ni andra varit med här tidigare idag? Ja, för då har ni sett det här om undersökning svenskan och internet. Jag har alltså hand om den som statistikansvarig och lite annan statistik som vi gör på Internetstiftelsen. Som sagt, svenskan och internet har vi gjort sedan år 2000, och den här undersökningen som vi pratar om nu är ju den som gjordes i början på det här året. Och det ni kan komma ihåg är ju att 1% i den här, när jag pratar om det, så är det ungefär 80 000 personer. Lite beroende på, men ungefär. Så då går vi in på avsnittet här som handlar om tv-tittande. Och det första vi gör i undersökningen, den allra första frågan de får, det är under en vanlig vecka, hur många minuter tittar du på tv? Alltså inte på internet, utan utanför internet. På tv, på radio och läser papperstidningar. Och då är det 90% som i år svarade, alltså mer än en minut, att de tittade på tv varje vecka. Så 90% tittar på tv vanlig vecka, alltså utanför internet. Och sen har vi en fråga inne i själva undersökningen där vi frågar om att titta på tv-kanalernas playtjänster. Och där är det då, nu är siffrorna för små eller så är jag för trött, 35% i alla fall som tittar varje vecka på playtjänster på tvn. På internet blir det ju då. Och om vi översätter det till timmar, så är det, och det här, de här siffrorna är alltså av de som tittar. Man måste ha svarat minst en minut när jag räknar det här genomsnittet. Det finns ju, ibland räknar man ju genomsnitt på hela befolkningen och tar med de som inte tittar också. Men här är alltså genomsnitt av de som tittar på tv på traditionellt vis. Så gör de det i genomsnitt 12,5 timmar i veckan.
Och de som tittar på tv på internet, de gör det i genomsnitt 5 timmar i veckan. Så det är en skillnad på 12 på 7 timmar och en timme om dagen ungefär. Ska jag gå vidare med radio också? Mm. Mm. Men vi ska säga, det är alltså Play-kanalerna, inte in tv-internet tittare generellt, utan det är just använder Play. Du inte YouTube. YouTube-tiden är inte med i de här 5 timmarna. Mm. Utan det är traditionella mediers... TV-TV. TV-TV är fast på internet. Och den under är Play, den gula. TV-TVs Play-kanaler. Ja. Väldigt förvirrande. Nu tar vi samma sak fast för radio då. Hur många är det som lyssnar på radio som inte är på internet är ju den blåa där uppe då, alltså varje vecka. Och det är ungefär 76%, 3/4 av befolkningen som lyssnar på vanlig radio, om vi får kalla det för vanlig. Och på radio, det är ju en liten minskning då från 87% för 10 år sedan. Det gula, det är de som lyssnar på en radiostation på internet. Och det ligger runt 20% som gör det varje vecka. Och det är ju ungefär vart så här i 10 års tid. Samma siffra ungefär. Och översätter vi det till tid, och då är det återigen bara de som verkligen tittar, som den tiden vi har mätt, och då lyssnar gör de ju på radio. De som lyssnar. De som lyssnar på vanlig radio gör det i genomsnitt 10 timmar i veckan. Och de som lyssnar på radiokanaler, och här är nog poddarna inräknade också, de gör det då i genomsnitt 6 timmar i veckan när man gör det på internet. Så 10 timmar offnet och 6 timmar om nät radiolyssnandet. Så då tar vi lite Den sista bilden, vi tar där lite tidningar också. Mm. Papperstidningar och tidningar på nätet. Då är det 75% som läser en papperstidning varje vecka. Och det är minskning, det var 88% för 10 år sedan. Men 75% läser en papperstidning varje vecka. Och tidningar på nätet är det ungefär 60% som läser varje vecka. Och då, genom årens lopp så har frågan ibland varit kvällstidning och ibland dagstidning och ibland tidning. Så det har hoppat lite upp och ner, men det blir ju ändå att det slutar på att det är ungefär 60% som läser tidningar på nätet. Och i en del år har vi sagt webbtidning, och nu måste vi ju sluta säga det, för man kan ju läsa tidningar som pdf och i appar och sådär också. Så säger jag webbtidning så är jag bara slarvig. Jag menar alltså att man läser en tidning på internet på något vis. Och översätter vi det till tid så blir det ungefär lika mycket numera. Det är 3 timmar som man ägnar sig åt att läsa papperstidningen, och det verkar som de som läser papperstidningen gör det ju i genomsnitt lite drygt 3 timmar i veckan, alltså en halvtimme om dagen. Och de som läser tidningen på nätet gör det 2,5 timmar i veckan. Så det är inte riktigt en halvtimme om dagen. Så. Mm, ta den sista bilden här nu. Den så, här, en summering av det här, procentsatserna. För här kan man ju se en bilden av en slags ett relevansgap, kanske vi kan säga. I alla fall hur det har varit för vissa av medierna. Där har man ju sett att tv alltså har 90% räckvidd, medans TV-TV då, medan internet-TV, playtjänsterna, har 35%. Och det som är däremellan är ju relevansklappet. Och samma sak med radio. Extremt stort här ju. 56 procentenheter blir det, va? Mellan de som är internetradio och de som lyssnar traditionell radio. Medan tidningar ju, där ligger det lite lika. Där har man liksom lyckats på något sätt vad ska man säga, följa upp eller dämpa upp eller... göra sig lite relevant i alla fall. Vad tänker du om det här till exempel, Anna? Det att det är just tidningar som har lyckats bäst. Nu ska vi säga då att det här är ju antalet timmar som vi spenderar är ju väldigt mycket lägre jämfört med tv och radio då. Men om vi tittar på procenten så vill det ju säga ändå som att vi ändå lyckats kompensera det eller parera. Mm. Ja, vad säger jag? Alltså, först så tänkte jag så här. De här blå lirarna, alltså alla i den blå kurvan, alltså gör de verkligen det där? Det var faktiskt min spontan, jag tyckte det var så jävla högt. Men att det kan också vara så här, jag säger att jag tittar så här mycket på tv för att jag på något vis har gjort någon sorts perception av att det finns ett lagg och en eftersläpning. Så det var när jag tittade på det här också innan idag, innan jag kom hit. Så det var den ena. Den andra, liksom det relevansgapet där, det tycker jag faktiskt är att tidningar har varit bättre på att nyttja det där. Jag är lite förvånad över radio faktiskt, för att jag tycker att
Sveriges Radio har varit ganska duktig. De kommersiella stationerna är egentligen inte alls. Mm. Men jag vet inte, jag kan inte fördelningen mellan kommersiell och Sveriges Radio-delen. TV, alltså TV-bolagen tycker jag helt... Nu börjar de ju repa sig om man tar dem som kollektiv. Men de missar ju hela digitaliseringsdelen. Mm. Och är ju fortfarande kvar väldigt mycket TV-TV. Mm. Samtidigt då, för just tidningar så har man ju legat på den här nivån, den digitala nivån hela tiden, runt drygt 60% då. Borde man ha klättrat högre upp? Jag tycker de är konstiga. Jag vet inte. Jag hängde upp mig lite på att de låg så stabilt över så många år tillbaka. Då. Men det är ju du som är statistikstjärna, inte jag. Men jag tyckte att det var så, det känns som att förändringen är större. Och jag tänker också framförallt med den mobila konsumtionen just på tidningar. Så tycker jag så här, när jag rör mig ute bland folk tycker jag inte alls att det ser ut så där, men det kanske är för att jag tittar på fel grejer eller liksom tittar på fel folk. Fel folk. Ja, exakt. Men är det så? Alltså, ja, men det här, du låter som du är ju, det här är ju siffrorna på de som gör det varje vecka. Mm. Man kan ju titta på totalen och man kan titta på det dagliga. Nu kommer jag ju förstås inte ihåg någonting idag, men om man det dagliga borde ha gått upp. De som dagligen läser. Mm. I alla fall de som dagligen läser i mobilen. Men folk har nog läst nyheterna på webben i rätt många år. Ulrika, du sitter ju på ett annat mätinstitut, Nordicom. Vad är din bild av det? Jag känner igen liksom siffrorna. Vi har ju samma nivå, lite lägre faktiskt, till och med på dagspress. Men dels så kan det ju bero på att dagspressen ligger högre, för de har kunnat vara aktiva på internet mycket längre, redan sedan 1990-talet. Medan Sveriges Radio var ju tidigare ute också. Medan TV har ju krävts bandbredd för att kunna överhuvudtaget titta på hemma också och i olika devices. Men sen just det här, alltså nu ska jag bli lite frågenördig, för att vi har nu till exempel på radion att här finns det ju någonting att man inte fångar riktigt upp vad folk gör. Eller att det handlar ju också om att man ska komma ihåg att man har gjort det när man svarar på undersökningen. Och där tror jag också till exempel att titta på webbtidningen, det går ju så fort. Så det är inte säkert heller allt att man själv kommer ihåg sen att man har gjort det. Mm. Och vi brottas lite med det där och försöka få folk att erinra sig om att vad man verkligen har gjort. Mm. Så där kan ju faktiskt finnas en liten lucka. Men Maria, du står ju här då och representerar ju TV-delen här som har ett av de största gapen här, får man ju säga. Vad är dina tankar? Nej, men jag tycker de här staplarna är väldigt viktiga. För som du säger, Anna, om man pratar med själv, man har ju en känsla av att det ser ut på något helt annat sätt. Mm. Men det är ju så här också, så här, att broadcast-tv är ju fortfarande jättestort. Det går ju otroligt bra. Och den driver också det som finns på webben. Att så här, tv-branschen letar ju väldigt mycket fortfarande på hur... Förutom att erbjuda det vi gör i broadcast också digitalt. Vad är det nya vi ska göra i den digitala världen? Vi är väldigt liksom programstyrda och användarna gillar program. Alltså Netflix är också byggt på program. Det är det vanliga sättet. Sen tänker jag ibland det här att det här är ju... Här pratar vi om de traditionella medierna. Och att det är också det som är vår... Det är det som gör oss långsamma på något vis. Och det är också det som folk kanske förväntar oss av oss. Att det är det vi är bra på. Mm. Och så har man lite svårt att upptäcka att vi kanske faktiskt också är bra på det andra också. För jag tycker att vi är ganska bra på online också. Mm. Men den här, vi får påminna oss om den här också med de som vi jobbar med. För det finns ju många som tycker att vi bara ska skrota broadcast och bara satsa på online. Och vi är inte där än. Nej, uppenbarligen är ni inte alls där än. Men vi ska djupdyka ännu mer såklart i alla de här. Ska vi säga någonting om radio också? 76% kontra 20%. Det är ju det största glappet, va? Eller räknar jag fel då? Ja, det är ju ungefär lika stort som TV ungefär. Vad kan man säga om det? Vad säger du, Ulrika? Jag är också förvånad över att inte radio, alltså siffrorna, att de inte är högre egentligen på det digitala. Samtidigt så är ju den traditionella radion, man har den i bilen. Man har den kanske på jobbet. Inte så mycket om man jobbar på kontor längre. Har man det. Och det är svårt att veta, lyssnar jag via datorn eller via vad är webb? Det som vi skulle komma in på sen, liksom, vad är webbradio? Men samtidigt så ser man ju också att poddradion, det skrivs och man hör mycket om den. Men och när man tittar så är det ju en generationsskillnad där. Ja, jag tänkte just säga det. Alltså, är verkligen
podcasts inräknat i det här internetradio? Nej, den här är att man använder internet för att lyssna på en radiostation. Okej, okay. Du nämnde att det var inräknat podcast, tror jag. Ja, men det var i tiden. Okay. Vi blandar ihop äpplen och päron här. All right. Här i tiden så tror jag att poddarna är med. Mm. Det är ju det är hur man själv uppfattar frågan, eller hur? Visst är det så, Pamela? Den här frågan där vi frågar om minuter, timmar och minuter per vecka, det är hur mycket man använder internet för att lyssna på radio. Mm. Och sedan när vi frågar hur ofta man lyssnar på olika tjänster, då frågar vi uttryckligen efter radio. Ska vi göra så att vi går indirekt på radion? För den har ju du här näst, eller hur? Så kan vi se, för det som är intressant här är ju vad som händer i glappet. Oj, jag hoppar där. Ja, det hoppar jättemycket. Ja, är vi tillbaka? Nu är vi tillbaka från början. För det som är intressant här är ju glappet, vad som händer här emellan då. För det är inte så att vi bara sitter och väntar på att radio ska bli digital eller att vi ska vänja oss vid att lyssna på internetradio, utan det händer ju en massa andra saker däremellan. Så berätta. Mm. Här är jättemånga färgglada streck och jag tänkte ta ett i taget. Det är alltså veckovisa användningen. Den blåa längst upp såg ni innan, det är alltså hur många som tittar på traditionell radio varje vecka, utvecklingen de senaste 10 åren. Och det gula som är rätt så långt ner såg ni innan, det är de som lyssnar på en radiostation på nätet varje vecka, som ligger vid 20%. Och sen det gröna här ute i kanten som går från 11 till 14, det är poddradio lyssnandet varje vecka. Och sen det röda har kanske inte riktigt med det här att göra, men det har i alla fall med lyssnad att göra. Det är hur många som lyssnar på musik över internet varje vecka, som har gått upp till 61%. Och sen det orangea, om ni kan se att det är orange, det är hur många som lyssnar på Spotify varje vecka, som landar vid 48%. Och då har jag summerat det här i några staplar så att ni ska se vad vi gör i år. Så det här blir då det veckovisa. Det är 76% som lyssnar på traditionell radio varje vecka. Det är 20% som lyssnar på en radiostation på nätet. 14% som lyssnar på en podd på nätet. 61% som lyssnar på musik. Och 48% som lyssnar på Spotify. Och det här är då alltså andelen internetanvändare som gör det här. Mm. Det här, jag tycker att det är intressant att lyssna på musik, eftersom att kommersiell radio handlar ju väldigt mycket om egentligen att paketera musik i stor utsträckning, att göra mixen bra. Och därför är Spotify och lyssna på musik intressant att ta med när man ska försöka fylla i vad som har hänt i glappet där då. Men vad är era tankar om det här då? Alltså att vi har en radiostation som körs över av väldigt mycket annat här på nätet. Vad ska man säga om radios framtid? Alltså, jag måste säga att det här låter säkert som skryt, men jag har sommarpratat tillsammans med mina kollegor. Och för att få folk att lyssna på det var vi tvungna att i princip berätta vad en radio var i en sketch på YouTube. Och vi var tvungna att liksom säga, okej, man alltså ställer in signal och man kopplar in den i eljacket. Eller så går ni bara in på internet och lyssnar på det. Så jag tror att det är en generationsfråga, såklart. Mm. Alltså alla yngre personer konsumerar ju saker via internet och Spotify. Och poddar finns ju på Spotify också. Så jag tror att det räknas ju in där också. Mm. Men just att lyssna på en radiostation tror jag har börjat bli en generationsgrej. Liksom. Men är det också intressant, vad är det vi menar? Ja. Är det radiostation vi menar? Eller? En radiostation på radio eller en radiostation i vad? Det är frågan, eller vad pratar du om? Nej, men bara, det är ju ändå intressant vad vi pratar om. För, ja, det är väldigt intressant. Radio är ändå så här, pratat ljud i någon form. Kommer ju folk att fortsätta lyssna på. Mm. Det märker vi också. Ja. Och helt plötsligt så heter det podd. Exakt. Och då, exakt. Vad är radio? Ja, men vad ska man säga om de här 14% då? För det är inga fantastiska siffror, apropå på pratradion då, som verkligen är det, om man nu ska prata någonting. Jag håller med dig, alltså liksom, konsumtionen av radio har ju inte gått ner, alltså pratet, konsumtionen av pratet
har inte gått ner, tvärtom. Har det inte det? Nej, det liksom. Tror jag. Nej, okej, nu ska Anna först. Jag, jag är i och för sig så här, mediumbegåvad på att fylla i enkäter. Förmodligen lite underpresterande, liksom, lite dåligt tålamod och kryssa. Men om någon frågade mig, lyssnar du på poddradio? Då skulle jag bli som dina lyssnare och skulle säga, vad fan är det? Alltså, vad är, jag fattar fort, jag är ledsen, jag fattar fortfarande inte riktigt, och jag håller med Maria. Vad är det vi pratar om? Men, för en poddradio, är det en... Alltså, är det är om jag lyssnar på någonting i appen för Sveriges Radio, men det är också om jag lyssnar på Värvet. Eller också, alltså, det är hur är all... frågan ställd? Vad är, jag är inte säker på att jag skulle fatta. Och då, ska vi reda ut hur frågan är ställd då? Ja, nu kommer jag inte ihåg det utan. Men för vanligtvis är frågorna här ställda. Hur ofta använder du internet för att lyssna på en radiostation, lyssna på poddradio, söka efter nyheter? Och så vidare. För jag tror som Joel, jag tror att det är fler, alltså man lyssnar på musik, och då kan man lyssna i vilken form som helst, och så vill man ha en sorts blandning, och så kan man göra det på Spotify, och liksom, det är främst då liksom den kommersiella radion. Men pratljud tror jag att det är fler som lyssnar på. Jag tror att det är fler timmar och fler personer och i en bredare grupp. Men ingenting i statistiken visar på det. Du menar att de fattar jag fel? Ja, jag tror det. Ja. Okay. Jag tror de Nordic har ju mätt det här också. Ja, jo, men vi brottas ju med de här frågorna. Det var mycket förklaringar som intervjuarna kan förtydliga med. Men dels så kan man ju se det så här. Två saker. Dels är det ju ofta att det är heavy users också. Vi som gillar pratradio vill liksom lyssna på mycket, och då får man upp tiden. Men sen tycker jag det är roligt också det här med podd eller podcast. Eller, alltså det är ju någon slags revival för ett prat. Dels samtal, men också dokumentärer. Vi ska inte prata om journalistik här idag. Men det är ju ändå någon slags pånyttfödelse för en reportageform eller en samtalsform som har liksom försvunnit i skvalradion där, försvann ett tag. Som jag tror, om jag får spåna, kommer att växa också, men vi kommer inte kalla det för radio, utan vi kommer kalla det, ja, det samtals... Ja, lansera namnet här nu. Land i samtalsmediet. Nej, men jag tycker att det är intressant både om man tittar på radio, men också när man frågar om tv. Vad är radio och vad är tv? Tv är ju lättare att omsätta i någon sorts rörlig bild. Det är så här, jag går helt nu, jag är ju liksom har en gammal traditionell mediekonsumtion i ryggen, och så gör jag förändringar. Men liksom, om jag tittar på mina barn som är små, de är ju helt så här, de tittar ju, tycker de på TV. Om de är på YouTube eller om de är i SVT Play eller om de är på Netflix, eller, det bryr de sig ju inte om. Så när vi frågar om TV, vad är det då? Till internetburen TV, det är så här. Ja, men det är en gråzon, jag håller med. Alltså det är verkligen så, allting har ju börjat blivit liksom bara samla, alltså det har blivit en stor soppa av allt liksom. Och för att man tittar ju fortfarande på TV:n i vardagsrummet. Men du tittar ju både på YouTube i vardagsrummet och Netflix och Play och vanlig TV. Så du ser ju fortfarande på det i vardagsrummet. Så jag förstår, för kidsen är det ju, allt blir bara TV liksom. Men sen är också jag tänker på just det här Netflix som tjänst. Det är ju traditionellt. Vänta, men vi har jättemycket att prata om TV, och vi har massor att prata om här med. Det jag tänkte att vi ska säga här också, jag vill bara höra någonting här. Vad säger vi om kommersiell radio då? När det ser ut så här, om vi nu pratar om samtalsmediets framtid, vad hamnar kommersiell radio någonstans då? Dödförklarar vi kommersiell radio? Aschberg försökte ju ha pratradio. Jaha. Men den la ner. Det är väl inte lönsamt? Nej. Nej. Men det går ju att prata och tjäna pengar på det. Ja. Men inte att det inte kommer vara i det samma nivåer som det var med traditionell radio, uppenbarligen. Nej, det ser inte ut så på den här. Okay, vi går vidare. Vi ska faktiskt fokusera lite mer på de yngsta också. Tror jag så här, man måste ju fundera över, oavsett hur det där ljudet är distribuerat, så måste man ju fundera på i vilka situationer konsumerar man. Jag tror att radiolyssnande till stor del är bilburet. Och så länge bilen inte liksom, i alla bilar tar emot lika enkelt som faktiskt den där skruva in megahertz, jag ska in på den här
här frekvensen eller dutta eller så, mm. så blir ju radio vad det har varit och kan inte bli något nytt liksom. Det kan ju också vi ska fördjupa oss i 16 till 25-årsåldern, för att där tänker jag att det är en ganska viktig styrålder, och här kan vi se ett helt annat beteende då. Där traditionell radio nere i 56%, lyssnar på musik uppe i 95%, Spotify 81%, poddradio uppe i 25%, och alltså är 9% heter större än radiostationen. Nu drog jag din grej här, Pamela, förlåt. Jag bara hängde med, men det var ju, du kan väl ta den sista. Den som inte riktigt hör hemma här, men det är 68% i den här åldersgruppen som betalar för att lyssna på musik. Mm. Gör de, det är ju en prenumeration, så det gör de ju både dagligen och varje vecka. Men vad säger ni om det här förhållandet? Att här ser man ju kanske då en hint om framtiden. Alltså, jag själv lyssnar ju bara på radio typ när jag ska måla om i köket eller någonting sånt där. Annars så är det ju liksom seriöst lyssnande på Spotify. Och jag känner egentligen ingen som lyssnar på radio sådär med radioapparaten. Nej. Liksom. Känner du någon som lyssnar på poddar då? Ja, alla mina vänner. Och man sitter ju och gör det även på jobbet när man sitter och ska liksom måla eller skriva eller kopiera papper eller vad man än ska göra. Är det ju poddar hit och dit hela tiden. Mm. Och det är ju från bussen till jobbet, på jobbet, på bussen igen tillbaka hem. Och hemma. Mm. Så. Mm. Ja. Ja, vad säger ni andra? Traditionell radio är ju som sagt inte lika tung här. Det är ju alldeles uppenbart fortfarande är den stor. Och jag vill också påminna då att Sverige är ju större än våra vänskapskretsar här. Ja, så är det ju. Så att vi kommer ihåg det såklart. Men vad ska vi säga utifrån där? Kan vi säga någonting? Men man kanske underskattar de här lite grann. Eller vi är lite snabba med att nästan säga att radio inte kommer att finnas. Jag tror att det kommer att finnas. Lokalradio till exempel har en betydelse. Man är nära människor och det kommer att utvecklas på nya sätt. Ja, men inte, ja, men så här, bara så att man inte är för snabb med att säga att det kommer att försvinna. Sen pratar vi ju ingenting nu om händelser och nyheter. Vi pratar liksom bara om förstörelse eller så här personlig konsumtion. Men om det händer saker och så här trovärdighetsmedium och så där, då tror jag så här att radion även fortsatt kommer att vara viktig. Eller det är den ju, det ser man ju i andra undersökningar. Mm. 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 Är det någon annan som har inspel härifrån? Varsågod. En mick kommer här från Pamela. Hej, Bia från Steampunks. Det här kanske ett sidospår, men det dröjer kvar från förra sessionen, speciellt när det gäller barn och unga. Att jag saknar lite också en diskussion kring barn som konsumenter versus ett medborgarperspektiv på deras konsumtion. Hur menar du medborgarperspektiv? Ja, alltså, ska man säga det enkelt. Pamela, de här siffrorna är för de som är från 12 år och uppåt, så de här avspeglar inte barnens lyssnande. Mm. Och mycket av det här är nog dessutom från 16 år och uppåt. Mm. Mm. Just de här är ju bara, nu var ju 16-25. Ja, tyvärr har jag blandat lite. Ja. Mm. Men just det här är ju 16-25. Ja, precis. Mm. Var det en tydlig fråga som vi kunde ta till? Nej, men jag tänker också att medielandskapet håller på att ändras om. Många unga YouTubers. Det finns MTG, en av dem som har satsat i Splay-nätverket. Mm. Men vad händer när YouTube tar sina stjärnor och säger att nej, det här innehållet är vårat? Det, liksom, det händer saker väldigt snabbt på den här arenan. Mm. Så att det är klart, men nu tittar vi på den här övergången från traditionella och nya, men kanske inte hur kartan ritas om i samma utsträckning. Nej, men man kan väl prata om utifrån det du säger. Dels så försöker ju radio såklart hålla sig levande och flytande och rädda sig inför framtiden såklart genom radiostation då på nätet, som vi kallar den här rapporten. Men det som du var inne på, ni rekryterades in för att göra ett program då, ett sommar i P1. Men P3 till exempel har ju försökt rekrytera väldigt många profiler från nätet. Även Energy till exempel i sina morgonshower har försökt att låna
nätstjärnglans så att säga in i de här kanalerna, i de traditionella kanalerna, som fortfarande är bättre finansierade ju, där jo, pengarna och så, finns. Och så nu går jag ifrån radio lite, men så är det ju med SVT Play också. Mm. Alltså egentligen alla traditionella medier försöker ju norpa från från YouTube och från de nya Instagram och Twitter. Och var har radion varit och norpat er också eller försökt att fråga? Nej, alltså, jag älskade att jobba med SVT. Liksom, ja. Därför att det finns ju en budget att jobba med där. Ja. Precis som på radio. Det var ju jättehäftigt att få göra Sommar i P1. Mm. Det var ju en räckvidd som vi inte riktigt hade nått tidigare. Mm. Med tanke på att det är väldigt mycket unga som tittar på YouTube. Och den räckvidden vi nådde med P1 var ju nya liksom. Mm. Så det var ju väldigt mäktigt. Fick ni många 50-plussare? Ja, som började prenumerera och de kanske det var där vid 50-plus som de kommentarerna kanske inte blev lika varma längre. Utan vad är det de håller på med egentligen där på P1? Varför släppte de in de där killarna genom dörrarna? Ja. Men får jag dra en parallell då mellan så media och om man tittar då på näringslivet i relation till startupvärlden så är det ju egentligen samma rörelse att för att göra en produktion på SVT eller på i något annat i någon annan kanal så kräver det en massa resurser därför det finns en förväntan från tittaren som man ju måste liksom förhålla sig till. Medan på YouTube så är det öppet. Du går liksom dit på egen risk på något sätt som tittare och så hittar du det som du tycker är bra, vilket gör att det är oerhört lätt att börja gå igång och testa om jag har någonting att berätta. Mm. Alltså, så det öppnar ju upp för berättandet på ett helt nytt sätt. Och sen så kan det liksom finnas ett bra hälsosamt kretslopp mellan det där nyfikna och entreprenöriella berättandet och det etablerade, om vi säger det, att tv-kanalerna. På samma sätt är det ju med etablerade företag som har en kundgrupp och har sina betalande kunder och söker relationer med startupvärlden. Därför att det, om man jämför med att starta ett projekt för 10 år sedan, i startupvärlden, då krävdes det jättemycket miljoner för att göra det, medan nu kan du komma igång och starta ett bolag och testa din hypotes ut mot marknaden för ett par hundratusen. Mm. Det är ju en jättekraft där innovationen då kan ligga i att jag testar om den här idén jag har är kommersiellt gångbar mot de som jag tror vill ha det här. Medan om ett etablerat företag ska göra det så blir det tungrot. Så samspelet däremellan tycker jag är väldigt intressant. Och då, det är det ju både med liksom rörlig bild eller talad eller musik eller vad det nu är. Det finns, sen blir det olika plattformar. Ja. Bra. Jag tänkte, det var någon som viftade här med. Hade du klart av? Ja, där tar vi en med. Det var många år sedan jag lyssnade på radio över radiosändningar. Och då undrar jag var hamnar de här staplarna då? Därför att om jag lyssnar på P1 till exempel, när det sänds, alltså programming radio, jag lyssnar i deras schema. Jag tycker det är mer väsentligt att prata om det. Schemalagd utsändning respektive när jag vill. Då. Mm. Om jag lyssnar på till exempel P1 när de sänder det, hamnar jag då på traditionell radio? Mm. Om jag lyssnar på, vad ska vi ta, en radio som sänder klassisk musik från Venedig, jag brukar göra det ibland också, när de sänder. Hamnar jag då någon annanstans? Det är bättre tycker jag att prata om schemalagd, programming, respektive att jag lyssnar när jag vill. För annars blir det lite konstigt här om man ska jämföra en internetradio från Italien med en utsändning från P1 bara för att jag lyssnar via internet. Så jag har svårt att se var jag hamnar där egentligen. Sen har vi vissa som aldrig är schemalagda och det kallar jag poddradio. Ska du förtydliga, Pamela, hur? Det jag har gjort när jag har räknat traditionell radio, så var det som jag sa att precis i början på undersökningen, alltså svenskan och internet, undersökningen som sådan har ju fokus på internet. Men första frågan är en mediefråga. Och då frågar vi, hur många timmar och minuter per vecka lyssnar du på radio som inte är på internet? Och då har jag sett hur många som har svarat minst en minut. Och utav de som deltog i undersökningen och var mellan 16 och 25 år, så var det 56% av dem som svarade minst en minut. Och det är traditionell radio som jag har använt. Vill ni ha mer detalj om traditionell radio så får jag nog hänvisa till mediebarometern som Ulrika gör. Och sen den andra är ju då, frågar vi om de använder internet för att lyssna på en radiostation. Och där förmodar jag att den italienska musiken hamnar där, 16%.
Och annars är det ju då att man använder det som lyssnar på poddradio, och det är ju den som är 25% i den här. Mm. På www.soi2016.se finns det en ladda ner, och där finns frågeformuläret också. Mm. Och där finns också ett Excel-ark som man kan se per åldersgrupp vad de gör för de olika sakerna. Vi går vidare. Mm. Vi lämnar radion. Vi lämnar radion. Och då går vi över till tidningar, och nu kom det en sån här med massa färgade linjer igen. Så jag tar och guidar er igenom det. Det blåa längst upp är då, som jag sa, de som lyssnar. Nej, de lyssnar inte. De läser en papperstidning. Det är samma sak där. De som har svarat minst en minut i veckan att de läser en papperstidning. Och det landade i 75% på slutet. Sen hade vi nättidningsläsandet som hade legat och skvalpat runt 60% varje vecka. Och den är gul. Sen har jag lagt in här den gröna och hur många som är på sociala nätverk varje vecka. För det börjar bli inte helt ovanligt att man läser lite via de kanalerna. Och det har ju nu går de in i varandra siffrorna där också. Men det är 68% från 42% till 68% som gör det varje vecka. Sen frågade vi inte i år, men tidigare år har vi frågat hur många som engagerar sig i diskussionsforum på nätet. Det är också en form av läsande. Och förra året så var det 29% som gjorde det varje vecka. Vi har ingen siffra för 2016 här då. Och sen var det hur många som läser blogg varje vecka. Och det har ju legat på ungefär samma nivå. Runt 20%. Nej, det har gått ner lite det veckovisa av bloggläsandet. De som läser bloggen någon gång ligger på samma nivå. Mm. Men de gör det tydligen mer sällan. Mm. Och då summerar jag det här på samma vis. Nu har jag försökt att vara pedagogisk och göra de här blåa då. Gul radio, blå läsande. Så kommer lite grön tv sen. Och här var det då veckovis. Undrar varför det står 016. Det skulle nog stått 2016 där, men tvåan försvann. Det var i alla fall 75% som läser en traditionell papperstidning varje vecka. Det är 62% som läser en nättidning. 68% som är på sociala nätverk. 29% som förra året då var på specialforum eller forum för speciella intressen. Och 16% som läser en blogg. Så det här var läsandet varje vecka. Mm. Du kan ta nästa sida också där vi går igenom på 16 till 25. Mm. Här är det ju färre som läser papperstidningen. Drygt hälften, 55%, som läser en papperstidning varje vecka. 92% som är på sociala nätverk. Det är ju en stor. Den skulle jag ta bort som sök efter nyheter. Det blev kvar här. Det är 61% som läser nättidning här. 48%, alltså nästan hälften, som är inne på ett specialforum. Och 22% som läser bloggar varje vecka. Mm. Det här ser vi ju då att nättidningar har gått om, papperstidningar. Men fortfarande att det är väldigt många 16-25-åringar som är att de läser papperstidning varje vecka. Mm. Ändå fascinerande. Vad säger ni? Läser du, Joel? Tror de åker taxi. Du åker, vad säger jag, du? Tror de åker taxi. Då får man inte nej. Just det, ja. Vad säger du, Joel? Nej, jag läser ärligt talat inte papperstidning. Men jag tror att det kan finnas alltså ett mysighetsfaktor i att läsa papperstidningen faktiskt. Det ligger en massa papperstidningar överallt i min lägenhet. Men liksom, jag kan tänka mig att det finns en mysighetsfaktor i det. Och dessutom så är Metro finns ju överallt. Och jag tror att man nästan lite på automatik tar och grabbar den när man sätter sig på bussen liksom. Mm. I Stockholm. Alltså. I Stockholm. Mm. I Stockholm. Och Göteborg. Och Göteborg. Och vad säger du, Anna, då? Det här är ju din gamla bransch. Ja, men jag tänker om man är tidning då. Mm. Då är, tillbaka till ditt där relevans. Mm. Då är Läppet. Man ju inte bara i en hink. Liksom. Vi vill ju gärna dela upp. Men egentligen handlar det om att vara relevant. Det handlar om att vara i flera hinkar. Så att vara både så att säga, i den traditionella nättidningen liksom, aftonbladet.se, men det är också att faktiskt ha bloggar eller också att distribuera sitt innehåll via sociala nätverk, att vara, och det är någon sorts kvällstidningstradition i alla fall, att vara tillgänglig och vara där läsaren är i olika situationer. Mm. Så, och det är väl det som gör också att tidningar har kanske hängt med. Mm. Det var i alla fall det resonemang som man hade på Aftonbladet under tiden som jag var där. Är vi nöjda liksom lite med att tidningar har gjort ett hyfsat jobb ändå? Eller? Är det det vi ska konstatera av den här bilden?
Men det har ju absolut tidningarna gjort, men vi vet ju också, vi pratar om tidningskris, vi pratar om tidningsdöd. Det är inte, det här, vi är ju inte igenom det här än, utan det är ju enormt utmanande. Det är svårt att få en, det är svårt att tjäna pengar. Det är många tidningar som inte kommer att klara det här. Däremot har, och pressen har funnits en längre tid, och därför kanske tidningarna har kommit längre, för att man har varit tvungen. Men då handlar det mer om en affärskris snarare än en relevanskris då? Ja. Kanske, eller? Ja, men sen så själva tidningen, med tanke på hur nyheter förändras, att vi lever av strömmar av flödande nyheter hela tiden. Jag tyckte det var så, jag läser tidningen, jag älskar tidningar och konsumerar på alla de här andra forumen också. Men dagen efter amerikanska valet, när DN kom, och framsidan är en fråga som handlar om vem det var som vann. Alltså så här, nyhetstidningen har ju snart ingen relevans längre. Men den fördjupande tidningen, den förklarande tidningen, den begripliggörande tidningen, eller också den lokala tidningen, har ju en jättestor betydelse. Oavsett plattform då, menar du? Ja, men då är det nog, det blir nog generationsfråga, tror jag. Att så här, äldre generationer är otroligt vana vid att läsa tidning och sådär. Så det är klart att papperstidningen kommer minska, tror jag. Men jag har svårt att tro att den kommer försvinna. Okej. Vad säger ni om det? Tror vi att papperstidningen kommer att överleva? Ja, men gud, det har jag ju sagt i hur många år? I 19 år typ på Aftonbladet sa jag att den kommer inte försvinna. Så jag får väl stå fast för det. Men jag tror att det finns saker. Den kommer helt ändra sin karaktär. Men det finns någonting. Det är som bokläsandet. Som, jag tänkte just nämna det. Böcker säljer ju som aldrig förr. Ja, och det är bara för att man får det i bokform som är själva grejen. För att det finns saker som... Alltså det, jag blev visad på Splay. Någon sån här smink-tutorials i bokform, och det sålde jättebra, men det finns ju över hela internet. Ja, men det är just att det är i bok. Liksom. Och det finns något där. Det finns saker också som gör sig väldigt bra i tidningsformatet. Det är bildjournalistik och featurejournalistik eller fördjupande eller liksom och dagstidning i nyhetsbärarform. Den kommer ju bli knepig, men i sammanfattande och i fördjupande så finns det något sort väldigt överblickbart härligt i en pappersform, som inte jag tror är en generationsfråga. Nu har det blivit en generationsfråga därför att vi är i ett skifte. Men jag älskar en sak med papperstidningar, och det är att den har ett början och ett slut. Och det är helt fantastiskt, för att så här, i ett sånt informationsflöde så finns det något så här, liksom, de flesta människor vill ju vara rätt duktiga. Det finns något skönt så här, när man har bläddrat igenom tidningen och man är så här, nu har jag gjort det. Liksom. Man kan liksom ge sig själv beröm. Medan när man konsumerar digitalt så är det ju mer känslan av att det är så mycket här som jag skulle vilja läsa, jag hinner inte. Ja, men känns inte det mer som ett slöseri? Nu har jag läst den här tidningen och inte lärt mig ett skit. Jag har ändå lagt 20 minuter på den. Då vet inte vad du läser för tidning. Aftonbladet. Det är också, nu har jag blivit så digital att jag tar upp taggen här då, så att jag fångar upp vad ni skriver här inne också. Det är ju några som det påpekar ju att man ser, det var ju det du var inne på här, att man har många slevar i olika, vad kallar du det, hinkar. Och att man, när man ser ett videoklipp då på Aftonbladet TV till exempel, tänker man fortfarande på en nättidning. Jag tror att man gör det fortfarande, att man ändå håller isär det så pass mycket. Att man är på en nättidning även om det är video så att säga som det handlar om. Vad tror ni? Det är för att Aftonbladet är ett väldigt starkt varumärke. Alla vet vad Aftonbladet är. Skulle jag köra igång en liten eller en obskyr sajt som heter Göteborgsnytt eller någonting, som inte alla riktigt vet vad det är, och jag har både ljud och bild och text, då är det inte säkert att användarna skulle veta hur de ska facka min lilla sajt. Medan Aftonbladet och DN och ja, you name it, Metro. Det vet man ju liksom vad det är, för det är etablerade begrepp, SVT. Och det tycker jag är intressant att se så här. Vilka, du tog upp det här med tidningar, och det är väldigt många tidningar. Det finns enormt mycket tidningar. Nu vågar jag inte säga hur många det var, men det är i alla fall många. Hur många tidningar finns? Finns i Sverige. Det är skitmånga, typ så här 70-80 tidningar. 83 dagar. 83, okej. 92 tänkte jag chansa på. Sist jag tittade var det 92. Nu är det 83. Ja. Och det är ju supermånga tidningar. Och då kan man ju fundera över så här, vad är det som gör att ett varumärke som har haft en lokalt stark hållning i en pappersvärld fortsatt har det lokala varumärkesförsprånget i en digital värld. Det är ju, kommer det vara så eller kommer det inte? Jag vet inte, men det är en intressant fråga utifrån Aftonbladet. Är man jättestor och är rikstäckande, ja,
då är det ju lättare att föra med det värdet in. Är man en lokal aktör är det kanske svårare. Mm. Eller jag skulle tro att det är det, men jag vet inte. Hur känns som att vi drar allt mer in mot rörligt? Mm. Jag tänker att vi klarar av det här nu och går vidare direkt in i det som vi brukade kalla TV. Mm, och då blir det återigen en massa färgglada streck här. Ska se om jag kan guida er igenom. Överst då är ju det blåa som är traditionell TV. Då de som tittar minst en minut i veckan på traditionell TV. Det började på 97% och slutar på 90% nu i år. Sen har vi då YouTube har vi lagt in här. Det började vi mäta först 2013. Som gått från 42% varje vecka till 52% eller som varje vecka tittar på YouTube. Sen är det de som tittar på film eller video på nätet har hackat lite upp och ner här genom årens lopp och landar nu på 48% som gör det varje vecka. Och sen var det TV-kanalernas playtjänster varje vecka som landade på 35% och är röd i den här bilden. Netflix är lite orange, här har vi bara mätt i 2 år. Det är 27% som gör det varje vecka. Sen har jag lagt in en lila här nere och det är de som fildelar och då står siffrorna in under, men det är de här siffrorna som står där som 8% och 6% här och 7 och så slutar det med 5% som använder fildelningstjänster varje vecka. Och sen har jag en liten plutta på 10% och det ska symbolisera de som använder någon form av gratis streaming. Då har vi frågat, tittar du på gratis streaming så som till exempel Sve-filmer. Det är så vi har frågat den frågan. Och när vi frågar om fildelning så frågar vi om de använder fildelningstjänster så som BitTorrent och Pirate Bay. Så vi säger det i frågan. Så om vi tittar då hur summerar det här veckovis så blir det ju då att den traditionella TV:n är det ju 90% som tittar varje vecka. 52% på YouTube, 48% titta på film och video som inte då är YouTube. Eller det kan det väl vara också. Men, ja, precis, jag tänkte fråga, är det YouTube och Netflix och allting räknat där? Film och video? Använder du internet för att titta på film? Hur ofta använder du internet för att titta på film eller video? Okay. Så är frågan ställd. Och sen, för först har vi så här lite allmänna frågor. Sen precis på slutet har vi speciella tjänster där vi rabblar upp namngivna tjänster såsom Blocket, YouTube, Facebook, Twitter. Och TV-kanal, TV Play, då frågar vi om det är TV-kanalernas playtjänster, är frågan. Och sen Netflix och Netflix och fildelning och gratis streaming som jag nämnde där. Här är det ju fortfarande som sagt jättefascinerande hur starkt TV är. Alltså i det här glappet så finns det fortfarande ingenting som på totalen i veckovis alltså kan vara hota ens traditionell TV. Känns det bra eller känns det jobbigt för dig, Maria Grupp? Det känns bland. Det är klart att det är roligt att det går bra, men jag tror att det är verkligen både och. För att jag tror att den där stapeln kommer gå ner och de här, liksom, den här TV-play-stapeln kommer gå upp. Mm. Men det där skiftet är, liksom, det är svårt att bedöma det, för att det går lite långsamt fortfarande. Gå tillbaka och titta så kan vi se hur det har gått hittills. TV-play är alltså den röda stapeln här. Där det har varit 30%, 29% 2014, 30% 2015 och så ett litet hopp nu då. Vad blir det? 20% knappt hopp 2016 då. Så att det pekar ju, det går ju framåt. Ja. Hur stor andel av det där är SVT? Så vad brukar man Det har ni inte frågat va? Det kanske du vet. I alla fall i vår undersökning är det väldigt mycket SVT. Ja. Jag tänkte väl det. Det är väl typ nästan allt. Ja, i vår undersökning ska, är nästan allt. Om vi ska dra lite kvällstidnings... Ja, om vi kör. Vi har en Aftonbladet rubrik över det. Ja. I stort sett allt, säger vi då. Nästan allt. Allt. Nästan allt. Ja. Nej, men, för det tycker jag är intressant. Ja. Att det är så här, vad SVT har ju tagit en position, men var är den kommersiella TV-affären? Vart är den på väg någonstans? Mm. Där broadcast och annonsörerna söker en viss målgrupp som flyr från TV-TV, broadcast-tittandet. Och man har inte lyckats konvertera de tittarna över till sina playtjänster för att kunna kapitalisera på dem. Utan de är i högre utsträckning än någon annanstans. Mm. Och vad kommer det göra med TV? Eftersom det är ett oerhört dyrt medie i traditionell form att producera. Mm. Och för att knyta tillbaka till så här, uppfinningsrikedomen och
att man som tittare inte har samma krav på tv-produktionen, samtidigt som Netflix plöjer in och köper dyra serier, då har man ju en förväntan som tittare. Så det är ju att man går i och ur den förväntansrollen. Och hur, vad är det man som varumärke herbergerar då? Mm. Herbergerar man förväntan på kvalitet i form av att det faktiskt är den dyraste tv-serien eller den dyraste filmen eller vad det nu kan vara som är producerad? Det går man ju igång på. Eller är det någonting annat som är witty och snabbt och så som Joel? Men är det inte det vi ser på Netflix, att det är det de försöker göra? Alltså den högkvalitativa, när vi är på en global nivå så är det lättare att skala affären kring det. Men det är väl det som händer på Netflix då? Ja, absolut. Det är det som man förväntar sig. Men den TV, kommer det lokala tv-innehållet, hur kommer det att utvecklas? Jo, men det är också det du säger, tycker jag är viktigt, därför att det här traditionellt högkvalitativt innehåll på tv-innehåll på olika sätt är jätteintressant. Mm. Det vi pratar om Netflix, eller sen har de massa gamla serier. Det är ju en videobutik också. Mm. Man har allt där och så tittar man på en del, men de gör sjukt bra drama. Mm. Och vad är deras nästa move? Mm. Börjar de röra sig mot underhållning eller så? Och sen precis det här andra, det snabbare, enklare producerade med en helt annan attack. Det ryms ju enormt mycket bakom de här. Mm. Men det är klart att behovet av bra berättelser i tv-form kommer fortsätta. Och då kommer de i tv-form, då pratar du om program. Just det, rörlig bild. Rörlig bild, bra början, slut, rörlig bild. Bra berättelse, bra drama. Egentligen är det som ni försöker göra, antar jag, med I just want to be cool, eller strävar efter. Ja, men alltså, anledningen tror jag att YouTube också är så pass högt. Det vi gör, det är ju sketcher mycket. Mm. Men det vi har märkt att när vi bjuder på oss själva och berättar om oss själva är det som går absolut bäst. Mm. Och YouTube är egentligen en ny form av program som inte har funnits tidigare. Och det är därför jag tror YouTube håller på att bli så pass stor. För man kommer närmare sina favoriter på ett helt annat sätt än man gör i högkvalitativa kvalitativa program. Därför till exempel, om vi har en 14-årig kille som är jätteintresserad av Warhammer. Ja, vad är det bästa programmet man kan göra då? Jo, men vi sätter en 14-årig kille framför en kamera. Vart sätter vi honom? Ja, men i ett tonårsrum. Det är ju perfekt. Och han pratar med dig, tittaren, med kameran. Ja, det där har du ju vloggar på YouTube. Perfekt för 14-åriga killar som är intresserade av Warhammer-gubbar. Eller vad det nu kan vara. Spel, smink, whatever. Den sortens program ser vi liksom inte någon annanstans än på YouTube. Mm. Och därför tror jag att YouTube håller på. Alltså det är därför vi ser ju att det är så pass. Men det handlar inte så mycket om plattformen då, utan det handlar om att det blivit på YouTube och kommer bli den kulturen. Jag tror inte. Alltså det tror jag inte. Jag tror att om YouTube går under så kommer det finnas något annat sätt på någon annan plattform. Facebook, Instagram. Mm. Alltså jag tror inte plattformen är lika viktig längre. Twitch har man ju sett utvecklat en liknande grej med helt annan genre då, med gaming till exempel. Streaming. Ja. Det var väl specialtidskrifter förut helt enkelt. Vad sa du, specialtidskrifter? Ja, det är väl alltså speltidskrifter. Ja, men precis. Eller fisk, och alltså, det finns ju, alltså, man ser ju på Facebook, där finns det ju verkligen alltså, den här typen av filmer också. Alltså, liksom, man ser på hela Facebook att just de här skämten, små skämt. Mm. Korta sketcherna. Precis, sprider sig som en löpeld. Men jag tänker på, du har ju varit inne och gjort. Du pratar om att när ni bjuder på er själva så går det extra bra. Var det det du försökte? Ja, alltså när vi berättar om oss själva. När vi inte gör sketcherna. Mm. Utan när vi berättar om oss själva. Mer personliga. Precis, mer personligt. Mm. Exakt. Mm. Då funkar det bättre. För det blir som en virtuell kompis. Man sitter där och hänger med den 14-åriga killen i hans rum. Liksom. Samtidigt om man tittar på de klipp som har gått bäst för er så är det ju de där ni har satsat på kvalitet. Verkligen. Alltså det finns ju en jättestort behov av det också. Och det har man inte riktigt sett något företag riktigt våga satsa på YouTube. Inte i Sverige i alla fall än så länge. Nu har det här företag, YouTube, någon kanal tänker du? Ja, men precis. Alltså att man vågat lägga en budget på ett program som sen ska läggas i en kanal på YouTube. Mm. Inte i Sverige på den nivån som man kanske sätter i USA. Men det som är förvirrande för mig är att ni har ju gjort det här på SVT. Mm. Där ni fick jättemycket pengar. Yes. Så dränkte eller, er pengar. Alltså, nu ska vi ta det. Men du fick mer pengar än vad du fick på YouTube i alla fall. Ja, det kan man väl säga. Vi fick ju ett helt produktionsteam som hjälpte oss. Varför lyfte inte det lika bra på SVT Play då? Jag vet inte. Alltså jag tror att det
det kanske också, där har vi ju att det, tittarna finns på YouTube. Mm. Och att det finns mycket mera på YouTube för kanske de som vill se det här. Liksom. Infrastrukturen finns. Exakt. Men jag tror att plattformen har inte så stor sak. Men berätta om din, jag ska släppa in Marie här också, men jag vill bara höra mer om det här. För berätta om din erfarenhet av SVT från att ha gått då från, på YouTube, blivit Sveriges största kanal. SVT knackar på dörren, ger en säck med pengar, gör samma grej hos oss, och så uppenbarligen så ni är inte kvar där nu. Ja, nej, men så här är det, att det var ju skitfett att få liksom vara på SVT och jobba med stor budget. Vi kunde göra grejer som vi aldrig kunnat göra på YouTube på grund av att företag är fortfarande så pass rädda att lägga in pengar i YouTube-produktioner. Liksom. Och det känns liksom, jag vet inte, säkrare kanske med att när det är SVT. Liksom. Mm. Men det steget var ju helt fantastiskt. Att vi kunde egentligen förverkliga drömmar vi hade inom till exempel olika sketcher eller tv-serier och sånt där. Men vi märkte ju att vi får ju fortfarande mer visningar på YouTube. Mm. Och det kan ju ha att göra med massa saker. Speciellt, vi är ju väldigt kontinuerliga på YouTube. På en SVT-serie, då tog det liksom månader att skriva, sen månader att producera och sen så ytterligare några månader innan det faktiskt släpptes. Nu gjorde vi en sketch dagen innan Pokémon Go lanserades i Sverige om Pokémon Go. Och så dagen Pokémon Go gick ut i Sverige, bam, hade vi en sketch där om Pokémon Go. 1 miljon visningar på bara någon vecka eller två liksom. Mm. Och det är skillnaden på SVT, att jobba med SVT. SVT, det tar veckor att få saker och ting gjorda, medan på YouTube, Pokémon Go släpps imorgon. Ja. Vi gör det nu. Vi går ut och skriver en grej, spelar in det, klipper det. Okay. Då släpper vi in SVT här. Vad säger ni om detta? Nej, men så kan du nog vara på SVT ibland. Men det kan också, så här, SVT kan ju vara precis vad som helst. Vi har ganska lite av det du beskriver, den här fantastiska relationen som ni bygger upp till er, alla de som följer er. Mm. Där har ju vi jättemycket mer att jobba med om vi skulle vilja det. Vi jobbar mycket i Tablå och lite grann i Play och sådär. Sen så, vi var inne på det förut, det här att vi norpar talang. Vi norpar in internettalanger och sådär. Och det har ju vi alltid gjort. Det är klart att vi scoutar talang överallt där det finns talang. Och sen så tycker jag, det gör ingenting att ni var inne lite och nu gör ni att ni kan komma tillbaka. Alltså så här, vi får lära oss tillsammans. Det hade ju kunnat hänt något annat. Men ja, så här, vi tyckte det var kul och det var fantastiskt. Men så det kan få vara en rörelse. För vi lär oss, jag tror att, jag tror också så här, vi får ut någonting av det. Och det finns folk på Play som inte kände till er tidigare. Så det finns en växelverk. Verkan. Och sen så tror jag att vi lär oss av er när ni kommer och säger, men gud, hur långt måste det ta så här lång tid? Så får vi tänka till lite grann och nästa gång kanske det går fortare. Så att det är så här, det där tycker jag bara är positivt. Men Maria, ni är välkomna tillbaka. Vi måste ju också tänka, alltså det är klart att ni lånar och sådär, men det är ju väldigt speciellt nu när vi ser till exempel att det digitala förfarandet är så här. Alltså TV Play, YouTube är 75% högre kanske, jag är inte så bra på snabb procenträkning där, än vad Play-kanalen är då. Då ska vi komma ihåg, som sagt, även om SVT är en stor del av kakan så är ju TV4 där och så vidare. Men när ni lånar talang så handlar det inte om att ni scoutar bara nu, utan nu är det också att ni lånar väldigt mycket av trafiken. Det måste väl kunna säga och vara öppna med. Att det är ju bara att titta på, jag kollade på MNS här, alltså de som mäter hur bra det går för Play-kanalerna. Och förra veckans statistik, så för det första så var det intressant att det som gjorde bäst ifrån sig hade ju under 300 000 starter. Mm. Alltså starter pratar om då. Och det är ju liksom en dålig dag för er ungefär. Särskilt mätt på en vecka då. Men om man tittar också på de största så är ju det, nu är SVT, deras största program är ju den här Kasshumor, vad heter de? Det här programmet, Ut i hög. Utbyggda. Utbyggda, precis. Är ju det som går bäst för. Trea låg nog Jockey Boys. Play-serien ligger högt också. Ja, precis. Men jag tänker just, alltså, om man tittar på ändå topp tre så ser man ju att där är ju YouTube-stjärnorna som traditionella medier har lånat in för att få deras trafik, öka sin relevans, minska relevansklappet också. Eller sorten av TV. Alltså, det kan ju vara så, men det där vi följer det där noga. Vilken sorts program slår igenom på Play jämfört med broadcast? Det är ju en sak att det ligger i tablån klockan 8 och vi alla vet att det är Uppdrag granskning på onsdagarna. Vilken sorts program hittar folk i Play?
Och då, där håller vi på och laborerar. Och då kan man säga, ja, men det är profilen av stjärnorna. Men det är ofta humor. Det är ofta underhållning. Veckans brott går bra där. Skavlan går bra. Vissa dramaserier. Så det där är ju också ett lärande. Mm. För God kväll går jättebra i tv. Det är ett otroligt kärt program för en väldigt stor publik. Ett fantastiskt bra program. Det går inte jättebra i play. Men så här, och det där är också så här flera spår som vi behöver börja jobba med. För att det är en annan publik, det är en yngre publik, den konsumerar på ett annat sätt. Mm. Och då har vi också ett jobb att göra, tror jag, med hur hittar man i play? Ja, och kanske ett vägval, tänker jag. Alltså man får välja om man vill vara Netflix som gör högkvalitativa grejer. Ja. För jag tänker det som är en grej för dig, Joel, handlar ju om det du pratar om, är ju den här sociala relationen. Den är ju svår kanske på ett annat sätt för SVT. Att ha, och att det är därför man samlar in olika profiler som sköter det åt SVT då. Och relationer finns ju runt oss också. Vi får ju också likes eller reaktioner eller så. Det diskuteras ju väldigt mycket vad vi gör i sociala medier på olika sätt. Det sprids och delas också. Mm. Så vi är ju med i den också. Frågan är, var ska vi ha den? Mm. Ska vi ha den hos oss själva? Är det rimligt och relevant? Ska vi vara någon annanstans? Vad får det för konsekvenser? Mm. Men det, får jag bryta in? Ja, kör på. Tack. Då tror jag att vara liksom kundfokuserad, eller i det här fallet då tittarfokuserad, det är det som på något sätt är nyckeln. Att inte vara så upptagen av liksom vad som är kvalitet och inte, vad som är bra tv eller inte bra tv. Därför att då tror jag då går man fel, utan så här, ja, men den här distributionsformen just nu i den här tiden, för att det är så jävla lätt att sitta, förlåt, att förfasa sig över, men gud, det är ju bara sånt här som går på play, för vi är ju så himla fina på SVT, ja, eller vi gör så himla mycket och så här, jo, men om man ska vända på det där, så kan man säga så här, ja, nyheter då till exempel, vilka är det som tittar på nyheter på tv 2016? Alltså, hur kan man göra det? Det är ju, så tycker jag, det är ju världens sämsta. Det är ju gamlingar. Alltså, för att det är ju jävligt, ja, men för det är ju jävligt, alltså det som man inte vet, som de har plockat upp. Sen finns det saker, absolut, fördjupning och så här, men liksom, det är så lätt att förfasa sig åt andra hållet, så då vill jag bara så här, lite brandfackla in och säga så här, ja, men nyhetssändningar på TV, det är ju inte särskilt relevant. För det är så lätt att sitta och säga att det är så seriöst och bra och kvalitet, och jag vet att det är dyrt och ni gör det jättebra. Men hacka på det som I just want to be cool gör, för man tycker det är lättviktigt. Det är ju den här kvalitetsaspekten, tror jag, så här, lätt hindrar en sund utveckling av att vara med relevant innehåll där tittaren är. Fast därför är det så himla bra med play. Ja. Därför där kan vi experimentera lite mer. Exakt. Mm. Därför att det är svårare att göra det klockan 8. Ja, men jag tror ni gör det. Jag tror mer att det är lättare att vara utifrån. Sen så tror jag absolut att vi ska göra nyheter på kvällen i broadcast. Ja. Det märker vi ju. Det är ju jättemycket folk som sitter och kollar. Frågan är, hur ska de utvecklas? 90% kollar på det. Nyheterna, ja, men precis. Det är en väldigt viktig källa. Vi har ju flera bilder. Vi har ju inte så mycket tid kvar. Eller det har vi. Vi har 25 minuter. Men vi ska hasta vidare. Vad var vår nästa bild här nu? Det var nästa den här. Bild är lite samma som förra, fast det är 16-25-åringarna, alltså de som är lite mer heavy-tittare. Där det är YouTube och titta på film och video är fler som gör varje vecka än vad som tittar på traditionell TV. Här ser man ju verkligen ett helt nytt förhållande. Och där YouTube helt plötsligt alltså är våran största tv-kanal eller tv-medie. För en väldigt, väldigt viktig målgrupp ju, 16-25, som därmed kan sätta tonen ju för hur det kanske ser ut i framtiden. Vad som också är intressant här är att titta på Netflix. En enskild play-kanal som alltså är större än samtliga traditionella play-kanaler i Sverige. Bara massa tv. Bara massa traditionell tv. Inte någon relation alls. Bara program. Och dessutom när de producerar drama nu, om ni har sett den, The Crown. Ja. Jädrar, BBC och KT10. Snacka om oss. Men vad är det som gör att Netflix lyckas med det här? HBO gör det inte till exempel i samma utsträckning. Uppenbarligen era gratis play-kanaler gör det inte heller. Netflix har funnits jättelänge. De har jobbat 20 år med detta. Netflix är videobutik fast på nätet. De har gjort det, de har gått globalt. De har utvecklat en jättebra tjänst. De har ett väldigt enkelt betalsystem.
Och de struntar i hur många timmar vi tittar. Det enda de är intresserade. De har hittat liksom en betalmodell som funkar. Och folk är beredda att betala kanske ibland för att se bara en serie. Så om det är så enkelt, varför kopierar inte SVT? Därför att vi har en annan utbudsmix än Netflix. Netflix har bara scripted och lite dokumentär. Vi har en full genrebredd. Vårt uppdrag är att vända sig till alla människor i Sverige. Det är inte alltid så lätt ibland, men vi har ett annat uppdrag. Vi har nyheter, vi har sport, vi har evenemang och liksom en helt annan utbudsblandning. Så vi kommer aldrig kunna se playkanalerna, de samlade playkanalerna i Sverige vara större än Netflix, menar du utifrån? Jag skulle vilja det. Ja. Men jag vet inte om SVT klarar det själv. Och det handlar också om hur stor... Alltså Netflix bibliotek är ju gigantiskt. Jag vet inte hur många år det tar att titta igenom det. Men det är liksom inte det som är grejen. Men det är väldigt... Det är liksom också väldigt igenkännbart på Netflix. Och man tittar gärna mycket när man tittar. För man hittar sin serie och så tittar man sen 45 avsnitt. Netflix är ju byggt så att man kan nästan inte undvika att titta nästa avsnitt. Det sätts ju igång av sig självt. Ja, så att liksom, vad ska jag göra? Jag har men inget barn. Men det är inget relation. men Joel, om du skulle råda då Play-kanalerna hur de skulle göra framöver. Vad skulle det, hur ska man göra för att klättra upp här och konkurrera lite med YouTube? Alltså det finns ju ett behov av producerat innehåll. Mm. Det vet vi ju att det gör. Alltså... Svensk producerat. Ja, men alltså, ja. Även på YouTube liksom. Alltså, när vi försöker ju producera våra sketcher så bra vi kan. Och de får mycket visningar. Men alltså, det är mycket liksom så här... när man släpper tv-program på webben till exempel. Alltså, man kan inte hålla på och släppa det klockan 8. Som en vanlig tv-program. På tv-program. Vad vi har sett är att det går bäst för videos när vi släpper det klockan 3. För att många... ungdomar är på väg hem från skolan då, tar fram paddan eller tabletten på bussen. Oj, det har släppts ett nytt klipp. Jättemycket visningar. Om man släpper klockan 8 precis och bara hänger kvar från traditionella medier och släpper på webben, då är det ingen som kommer titta. Så grejer skulle man kunna tänka på, sen finns det ju hundratals. Det är ju att vara tittardriven. Ja. Och det... behöver ju alla bolag, oavsett om man har på med media eller något annat, bli i mycket högre utsträckning. Att förstå i vilken situation och när det och det behovet inträffar och liksom leverera på det och testa på det och testa mycket, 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 mycket. Men det du beskriver, alltså, hur snabba det vi har märkt är att så här, ungdomar vill döda tid. Så fort de sitter stilla, upp med mobilen, liksom, man vill döda tid. Då finns vi där för att döda den tiden. Liksom. För att ge dem någonting roligt att titta på. Liksom. Hur mycket tittar ni på data och så när ni planerar ert innehåll? Alltså, vi ser ju liksom, alltså, vi analyserar ju vad våra tittare säger. För det är ju kommentarfält och det är liksom delningar och det är gillningar. Och hur många som faktiskt har tittat. Och om man, det är många tittat, så tyder det ju på omtitt. Eftersom de räknas ju också. Då betyder det ju att någonting har gått bra. Så att vi analyserar, men samtidigt vi vill ju göra vår grej också. Så vi styrs inte till 100% av tittarna liksom. Utan vi vill göra det vi själva tycker är kul, självklart också. Annars förlorar vi våran grej. Ulrika, hur ser du på det här med Netflix-dominansen här? För det är ju alltså det största efter YouTube då, om man tar den här lite flummiga, diffusa, titta på filmvideo åt sidan då. Så är det någonting där mätt också? Ja, men det var intressant du tog upp Netflix, att de har den historiken de har, att de börjar ju som en videouthyrningstjänst, och man kan ju se att se på video och DVD och egenlagrat material, det har ju tvärdött i alla fall i vår undersökning, för att man, nu kan man ju titta precis när man själv vill, och det är framförallt att se med att unga har ju häng på det tåget från början, för ni är uppvuxna med det här. Man kan välja själv när man vill titta på sin rörliga bild av något slag. Och förmodligen kommer ju då mer traditionell tv migrera till playtjänster också. Och sen kommer det alltid finnas saker som ska ligga i realtid, som man har pratat om, lägre äldre och sådär. Det är ju ändå, även unga människor tycker det är trevligt att samlas ibland, att man har vissa fasta punkter, och det kommer ju leva vidare, precis som vi fortfarande läser den tryckta boken som är 400 år. Så att
vissa saker, fenomen liksom stämmer ju överens med de behov som människor har om socialt umgänge, om information och fakta. Men det som man kan prata om med Netflix också, det är att de använder, precis som ni egentligen, väldigt mycket data när man formar nya program och så. Alltså man har ju alla ratings som gör, och det är ju liksom Netflix USP egentligen, alltså det unika med Netflix, att man kan få en skräddarsytt rekommendation. Du har betygsatt allt det här tidigare och därför gillar du The Crown då till exempel. Hur mycket, och så när man producerar givetvis så tar man ju extremt mycket intryck av det, utgår från. Hur mycket jobbar ni med det? Vi analyserar vad publiken konsumerar och så mycket. Men har ju mycket kvar att önska där. Men jag tror att det är otroligt viktigt, precis som ni gör också. Så här, det finns data och sen så kan man aldrig sluta vilja berätta historier. De har säkert använt data för att göra The Crown då, som vi pratar om. Men framförallt har de använt otroligt bra upphovsmän. Det är också det Netflix gör. De går också, vilka är bra? Hur ser den där branschen ut i världen? Så att jag tror inte, man behöver data. Man kan lära sig otroligt mycket av data och man kan ta in det. Men man också måste vara kunnig på det man gör, oavsett vad det är. Oavsett om det är korta grejer eller långa. Men det är klart att datadrivet är... blir också mer och mer vanligt. Man måste analysera all den här datan också. Och det bygger såklart inte så mycket för er, men generellt på ekonomi också. Hur mycket ekonomi man får. Och för er bygger det mycket på ekonomi. Ni har ju börjat slussa in folk i appar, i egna appar nu, bort från YouTube. Var får man en push en stund innan? Ja, alltså vi har ju vår egen app. Om det är det du menar. Och då kan man ju, då får vi ju alla våra sociala medier på ett och samma ställe liksom. Men sen så, alltså vi har ju börjat, det har ju blivit på den nivån att vi har börjat producera åt andra YouTube-kanaler och göra samarbeten med företag som inte liksom förstår sig på det här eller inte kan göra det här liksom. Till exempel gjorde vi ett samarbete med Intersport där vi producerade innehåll åt deras YouTube-kanal. Men har du börjat generera pengar? För att ni är ju enorma, får man ju ändå säga. Ni är ju ofta uppe, alltså, som sagt, en dålig dag när ni är nere på Play-kanalernas nivåer i antal starter. Så kan ni, och nu, ni som ändå är störst då, kan ni se de här, att pengarna flyttat? Ja, alltså om man ska så här, prata pengar, så är det så här att det vi tjänar bara på våra YouTube-kanaler, bara på visningarna, är inte riktigt nästan tillräckligt för oss tre att leva på, utan det vi har märkt att vi har så pass stor räckvidd i Sverige räknat är att företag är villiga att lägga in produkter i vårat innehåll liksom, och produktplacera och sponsra och samarbeta med oss, eftersom vi har den räckvidden vi har och som är väldigt stor i Sverige liksom. Och det är så vi lever. Men vi har inte så mycket tid kvar och jag förstår att det är sent på dagen och ska hämtas och sådär. Så vi ska ta den sista delen som handlar om betalningsviljan. Pamela. Vi hade också en jämförelse mellan hur man tittade på YouTube och tv-kanalerna, men då hoppar vi över det och går in på betalningsviljan. Och nu har jag då tagit... skurit ur. Jag har tagit fram de som lyssnar på musik dagligen, om vi ska kalla det för heavy users, att de lyssnar på musik dagligen. Och så har jag tittat bland alla de som lyssnar på musik dagligen, hur många är det som lagt fildelarna i en hög och lagt de som inte fildelar i en annan hög av de som lyssnar på musik dagligen. Och sen har jag tittat på hur många betalar för att lyssna på musik. Och då ser vi här att det är ungefär lika mycket, oavsett om man är fildelare eller inte. Det är inte att man delar ut filer, man använder fildelningstjänster. Men, och det är lite fler då, av de som fildelar som har betalt innan men inte gör det nu. Men det är egentligen ingen större skillnad. Och det man kan säga, det är lite tråkigt med statistik där det inte är någon skillnad, men det man kan säga är ju också att även de som fildelar betalar i lika hög grad som de som inte fildelar. Så det är inte så att de lever gratis bara. Sen har jag gjort samma sak med de som tittar på film och video varje vecka. Och tycker att det är storanvändarna då, de som tittar varje vecka. Och så har jag lagt dem i en hög, de som fildelar och de som inte fildelar. Och sett hur mycket de betalar för hur många av dem som betalar för att titta på film. Och det är också samma sak, att det inte är så stor skillnad. Det är lite drygt hälften i båda grupperna.
som betalar för att titta på film. Det är lite fler av de som fildelar som har betalat tidigare men inte gör det nu. Men det är samma sak här då. Att oavsett om de fildelar eller inte så är de heavy users som betalar dem. Så det är inte att de lever gratis. Sen gjorde jag samma sak med de som tittar på vad vi kan kalla för gratis streaming. Det är väl lite fult ord att säga så kanske. Och då tog jag dem, återigen de som tittar på film. Film och video varje vecka och delade dem i två grupper. De som säger att de tittar på gratis streaming och de som säger att de inte gör det. Och tittade hur de betalar för film. Och då är det här heller inte så stor skillnad, fast faktiskt lite större ändå. Att de som gratis tittar på gratis streaming i högre utsträckning också betalar än av de som inte tittar på gratis streaming. Vad säger ni om det här? Jag tycker att det är rätt intressant. Alltså att de som vi kallar för gratisätare alltså betalar i högre utsträckning än de som inte vi kallar gratisätare. Några spontana tankar kring det? Alltså jag tror att det handlar om att det är väl enklare med typ Netflix. Man är villig att betala för att det är en enklare process än kanske att fildela. Alltså det är mycket enklare att bara så här, gå in och bara ja, klicka så, nu, så att man är villig att betala det även om man hållit på med fildelning innan liksom. Och samma sak med musik, Spotify, det är ju jätteenkelt så man är villig att betala. Men säger, och ändå då så fortsätter ju en del gratisstreama och betala. Vad handlar det? Handlar det om att tillgängligheten inte finns där? Att storkonsumenterna är villiga att betala men det inte finns en tillräckligt enkel lösning så tar man saken i egna händer. Vad säger du, Anna? Nej, men lite tror jag det handlar om hur innehåll, alltså hur rättigheter distribueras, hur rättighetsfönstren ser ut. De är ju fortfarande från väldigt lång tid tillbaka och inte anpassade till hur innehåll distribueras och inte heller betalningsviljan. För jag, om en film går upp på bio idag och jag vill se den och jag är villig att betala lika mycket för den fast hem i min tv på väggen, internetdistribuerad, så kan jag ju inte det. Utan jag måste liksom vänta till det kommer. Och det är ju, jag tror att det är där mycket av det skiftet tror jag hamnar där. För det är så uppstyrt med de olika fönstren och när de distribueras och SVOD och TVOD och hej och hå. Och liksom, som vanlig konsument så är jag ointresserad av hur många veckor det har gått från att jag såg den på en busshållsplats utomhusreklam. Jag minns ju inte om det var 3 veckor eller 3 månader sedan utan det ligger kvar där. Den här skulle jag vilja se och då kan jag inte just nu gå in och göra det. Så jag tror att rättighetsdelen är en stor orsak till varför det ser ut så. Jag tror att betalningsviljan finns. Det är ju uppfriskande just här kring rörlig bild. Och jag tror att man ser där sambandet mellan att det goda berättandet kostar. Och där ligger ju, i det perspektivet ligger ju tv och rörligt väldigt långt fram i förhållande till utmaningen som tidningar har. Och också på något sätt att man som läsare ska förstå att berättandet kostar och att oberoendet och den kritiska granskningen kostar. Så liksom betalningsviljan överlag oavsett medier är ju viktigt att både ur ett affärsperspektiv få snurr på så att man kan producera innehåll men också utifrån en sorts bredare demokratiperspektiv. Vi låter det vara slutordet för jag vill ta en sista punkt här innan vi avslutar för idag som handlar om informationstillgång. Det som var lite nytt i år är också då att vi har, eller det är inte nytt för i år, men vi har frågat där vi låter dem klassa på en skala från 1 till 5 hur viktig olika sådana här, vi kan kalla det medier då, är som källa för allmän information. Så det är en skala mellan 1 och 5 och då kan man ju få ett medelvärde. Och i år är det då, det här är bland hela befolkningen och nu då så är internet den viktigaste källan för allmän information i hela befolkningen. Den fick 3,7 då på den här skalan från 1 till 5. Så den har gått om tv. Tidigare år har man totalt sett i hela befolkningen sett att förra gången vi frågade så var det ungefär lika viktig som tv. Och innan dess har tv varit viktigaste informationskällan. Och det är ju betydligt och viktigare än dagstidningar och radio då, som källa för allmän information. Och delar vi upp den här på åldersgrupper
så är det ju intressant att titta på åldersgruppen 16-25 år. Det är ju så att i alla åldersgrupper upp till 55 så är internet en viktigare källa. Sen blir TV en viktigare källa för allmän information i de äldre åldersgrupperna. Och ni kan se lite olika fördelningar här. Men bland de yngsta, så i år så lade jag dit Facebook också som en källa för information. Och bland de 16-25-åringarna så tycker de att Facebook är en viktigare källa för allmän information än vad de tycker att TV och dagstidningar och radio är. Medan ni ser ju här bland de äldre så är ju TV och dagstidningar dominerar ju stort. Mm. Ulrika, vad säger du om här? Ja, jo, men det finns en intressant undersökning gjord av en JMG Göteborg, Maria Järvelycke, som intervjuat. Det här är ju inte statistiskt generaliserbart, men hon har haft fokusintervjuer med gymnasieungdomar om just hur de får nyheter och så vidare. Och då går ju mycket, alltså, de följer, vad hon kom fram till bland de här ungdomarna i alla fall. Många följer nyhetskällor på Facebook, men inte primärt, men att det kommer in i deras naturliga flöde så att de får information om vad som händer den vägen istället för att gå direkt till en tidning eller en myndighet eller TV. Jag sa ju det till dig när jag pratade med dig på telefon. Jag fattar ju inte den här. Jag tycker den här är äpplen och päron. För att jag tycker att en källa till allmän information, alltså informationskälla. Jag tycker att det ena är distributionsformer och det andra är informationskällor. Så för mig är det så här, ja, hur konsumerar du innehåll? Gör du det på mobilt bredband eller fast bredband? Det är liksom en fråga. Men internet i sig är ju helt jävla tomt om det inte finns en källa. Så att jag fattar inte den här. Liksom. Jag tycker den är en konstig fråga. Jag är inte statistiker, men därför att man, jag menar, om jag då är dagstidningsläsare så vet vi ju då hur det fördelar sig mellan det digitalt burna och papperstidning. Så jag tycker den här är lite konstig. Men det är ju rimligt att internet då blir en, man nämner det för det är överst. Men jag tycker det är jätteviktigt det du säger, för bakom ligger ju källor där det har producerats information. Och får man inte tillgång till dem via det man gör på internet, då faller ju det här. Men det kanske leder in då till frågan, vad är då ett media i det här? Om distributionskanalen egentligen blir oviktig, i alla fall den gamla distributionskanalen blir oviktig, och det blir internet som blir den stora distributionskanalen, så blir ju alla de här andra leverantörer bara. Och då är frågan, vad är ett media? Men någon måste ju också betala för innehållet, måste vi komma ihåg. Det finns ju skäl till varför Facebook är så fruktansvärt intresserad av att dra dit alla nyheter. Det får man inte glömma bort. Att det kommer finnas olika former för distribution, och det kommer finnas ett enormt behov av betalat innehåll på ett eller annat sätt. Därför är det så himla viktigt att lösa betalningssystemen. Och det är så det hänger ihop, för annars faller det här. Så jag tror inte att det räcker att säga på att internet räcker, för det internet är så jävla stort. Och man kan säga så här, att folk alltid vill välja. Ja, men folk vill också hänga i sin kanal som de tycker om. Så det kommer finnas massa olika distributionsformer och skärningar och redaktörat och så. För det sa man också när VHS kom, att nu kommer folk sluta titta på TV. Så här, nej då, de tittar på TV fortfarande för att vi vill ingå i vårt lilla sammanhang. Och vi har våra rutiner och vardagar och vi vill vara liksom i vår grupp. Men jag är ändå inne på det här spåret, alltså att det börjar luckras upp helt enkelt, att vi inte kommer tänka i media längre, utan vi kommer tänka på internet, och så finns det massa olika källor som förvisso måste finansieras på olika sätt, såklart. Men är det dit vi har kommit, att vi ser uppluckringen av att vi slutar kalla saker vad vi nu har kallat dem, och att vi ser det mer som olika källor på nätet bara? Nej, jag tror att om jag är en DN-läsare så är jag en DN-läsare. Och om jag får frågan vad som är min informationskälla, om jag tänker DN då, så tänker jag dagstidning. För det är ju det som var liksom ursprunget. Så jag tror att man rör sig, som konsument rör man sig ju sömlöst över distributionsformen. Så man måste hålla skillnad, tror jag, på distributionsformen till, alltså, genren och tillfället, det lokala innehållet eller det inköpta innehållet kommer utmanas på olika sätt för lokala tv-aktörer till exempel, med en sån aktör som Netflix. Jag menar, de kanske också gör lokalt innehåll
till slut inte, men jag menar, det ligger ändå längre bort. Det lokala innehållet för en tv-kanal är ju jättestarkt. Men inköpen kanske inte är så relevanta längre. Därför att samtidigt fler och fler tittar på Netflix. Det är svårt ju relevansmässigt mot till exempel YouTube och sött ju. Men YouTube är ju lokalt, lokalt innehåll. Ja, just det. Kanske inte i jämförelse med Play-kanaler. Eller hur är, ja, tänker du lokalt? Ja, alltså, ja, det är ju, super, det är ju super, jättemycket som är lokalt där. Mm. Ja, vad tänker du på? Alltså, det menar det liksom, alltså, de största YouTuberna i Sverige gör ju ändå på svenska. Mm. Alltså, om det är det du menar också. Ja, lokalt svenska, precis. Ja, precis. Ja, men absolut. Internet, det är ju hela världen. Mm. Alltså, ja. Jag är ute efter just mediedefinitionen här då, alltså om den är viktig längre. Jag förstår utifrån, inte minst dig själv som konsument, att du säger att du är DN-läsare. Jag tänker på Katarina Graffman som var här tidigare i en panel idag, som hade frågat en rad unga barn i 16-årsålder om vad medier är. Och då svarade Klara, 16 år, att medier betyder allmänna forum där man kan lägga upp något av sig själv och flera ta del av. En annan tjej, 17 år, svarar media. Först tänker jag Facebook, sen tänker jag internet överlag. Och Carl, 15 år, media är ett ställe där man kan umgås med sina kompisar och berätta saker om sitt liv. Det är ett axplock bara från några ungas. Men det är ju egentligen lite det som vi pratar om här också. Informationskällor och att man börjar prata om Facebook som källan, att man inte ens tänker på var källorna kommer riktigt ifrån. Är det, du som är i närheten av den åldern i alla fall, vad känner du igen det? Ja, alltså, ja, det skulle jag vilja göra. Att alltså, media har ju blivit liksom sociala medier. Och alltså, alla har ju blivit någon form av nyhetsstation. Liksom, alltså, alla har ju en Twitter. Alla har ju en Instagram. Mm. Och det finns liksom ingen så här... Ja, det är som du, vad var han, Carl hette han så, 15. Alla, det är ju ett sätt att hänga liksom, media nu för tiden. Om det är svar på din fråga. Ja, jag vet inte om vi har något svar riktigt. Nej. På det heller. Nej, jag tänkte bara, för vi har ju hållit oss undan från det här med nyheter och så här, men samtidigt så behövs det ju, ja, media är ju också någon slags trovärdig avsändare eller källa, så man vet att det här vet man vad det är, annars kan Nisse 75 upp i hemmavan, du vet man inte vem det är om han påstår någonting. Att det behövs någon slags trovärdighetskapital hos den som är, som jag ser det, som är någon slags medie som förmedlar eller... Och då, det kan ju i så fall innebära att vem som helst i så fall kan bli ett medie om man bara har tillräckligt mycket förtroendekapital. Ja. Så är det ju verkligen idag i alla fall. Ja. Har någon minut kvar, om det är någon som har en fråga här inne som vill ställa dig, så passa på att räcka upp handen nu i så fall. Alltså, jag vill bara säga att jag fick jättebra svar, men kanske inte svar på min fråga. Så tyckte jag att ni kom in väldigt bra på några av de här ämnena som jag satte grunden på också. Betalsystem och liksom, ja, olika saker som ligger bakom det här också. Utvecklingen. Toppen. En sista där längst bak, eller tredje raden näst längst bak. Jag tänkte på det här med tv-tittandet när det var så högt. Det vore jätteroligt att få någon sån här, alltså, vad är first screen, second screen? Alltså, när är det att de verkligen konsumerar tv? Eller står den bara på? För jag vet själv att den står på. Mm-hmm. Men tittar jag verkligen på tvn? Mm. Eller är den bara på? Det är som en radio, kan jag tänka också. Ja. Det är samma sak med YouTube, kan jag säga. Ja. Alltså, nej, men alltså, jag vet för ett faktum. Ja. För min flickvän konsumerar extrema mängder YouTube. Och hon är, precis som jag snackade om tidigare, älskar de här vloggarna och hänga med de här personerna som hon älskar så mycket. Hon kommer hem, sätter på play på YouTube på liksom smart-tvn. Och sen går hon iväg och gör andra saker. Medan de bara chattar på tvn. Mm. Och jag tror att det är väldigt många som gör det. Inte bara när det gäller liksom YouTube, men det är Netflix. Man har Family Guy på i bakgrunden. Det är det nya radio. Sällskap. Liksom. Mm. Ja, men precis. Ja. Och då bara, oj shit vad mycket visningar. Ja, fast tittade de verkligen? That's the question. En sista snabb fråga där då. Hej, Sandra heter jag. Och den här frågan är egentligen till dig, Pamela. Jag tänkte på frågeställningarna som vi har kikat på här nu under dagen. Det har kommit upp en del om
Ja, men här var det lite olika distributionskanaler och andra saker, så att lite kritik mot hur frågorna är formulerade och hur det har presenterats. Ser ni över det inför nästa rapport eller hur tänker ni? Så kommer jag med i bild också. Självklart ser vi över det. Somliga frågor vill vi ha lika från år till år. Somliga ändrar vi och somliga är vi med tillsammans med det här World Internet Project. Men det är precis ett jättebra fönster nu. Det är i december vi ser över frågorna, för de går ut i februari. Så om ni har åsikter och så säg, nu ska vi se, hur ska ni kommunicera med mig då? Jag har ju inte ens skrivit upp kontaktuppgifterna. Finns det inte på hemsidan, den som man har anmält sig på till exempel? Ja, det gör det ju. Jag har ju en mailadress, men nej, jag har inte slängt LinkedIn upp den. Kanske? LinkedIn. LinkedIn. Nej, men det är ju pamela.davidsson@iis.se. Och ni får jättegärna, alltså, eller ring mig också. Ni får jättegärna ha åsikter. Men sen kan man ju inte, om man vill jämföra på många år, så måste man ju ha liknande frågor. Vare sig folk förstår dem eller inte, tänkte jag säga. Men det blir ju, det är ju, menar, från början här år 2000, då var det ju bara uppringt internet som fanns. Då fanns knappt bredband, så då var det ju inte så svårt att säga när man kopplar upp sig på internet. Nu är, vi satt här på lunchen och funderade på om vi ska införa frågan nästa år. Kopplar du ner dig? Alltså liksom, när kopplar du bort internet? Mm. Det kanske är dags att fråga det istället. Som en fråga att testa lite. Det är bra. Så. Men jag håller med. Alltså, det finns ju någonting i det där när vi frågar om tv, där vi egentligen vill vi fånga konsumtionen av rörlig bild. Mm. Det är ju det vi egentligen vill fånga, och vi skiter ju lite i om de, alltså, vi är ju superintresserade av att veta, menar jag, tvärtom, hur, om de tittar på aftonbladet.se eller på Expressen eller på Facebook eller på TV:s playtjänst eller på Netflix. Alltså, det är ju egentligen en skärning åt andra hållet som vi, det är den rörelsen vi egentligen är intresserade av att se. Nu kanske det finns mellanmaterial här som inte du har visat, men det är ju svårt att veta. Ja, här jämför vi TV och YouTube. Men var de andra källorna då till rörlig bild? Hur ser en rörlig bildkonsumtion? För nu kan inte jag hur kvällstidningarnas TV ser ut, men deras TV-satsning har ju varit oerhört framgångsrik. Med jättemycket tittande vissa tider på dygnet, precis som Joel beskriver att han vet när han lägger upp det här eller här. Och det kan man inte se här, utan sitter man på den här statistiken så tror man nästan att det inte är så mycket som händer, fastän jag skulle säga att det är det på något märkligt sätt. Flera medskick, det var väl en perfekt avslutning, för det finns ju anledning att återkomma till lära. Nästa år så kommer en ny rapport och då kommer vi fortsätta analysera och samtala om det här, och det kan vi nog lita på. Men tack så mycket för det ni har bidragit i den här analysen. En stor applåd till vår panel. Tack, eller hur? Så mycket. Tack.